Tjena, Ålkastan med oss, Gunnar Thulin. En koling som har bott här länge och mycket och kan och vet mycket. Och dessutom så är han mäklare. Ska ringa på. Gränsen var det. Ja, välkommen. Stig in. Tackar. Jaha, så här ser det ut hos dig. Ja, ungefär så här brukar det se ut. Ja, du bor i en kanal, du med. Ja, det är väl en av finesserna med Cape Coral, så är det ju där. Ja, men det är kanalstaden. Nej, det är det. Det är så gött, vet du, att alltid kunna gå ner på bryggan och sätta sig och titta lite på det vackra vattnets skvalpet här nere. Ja. Jag tycker det är så bra. Schysst. Och idag är det en molnfri dag igen. Det är liksom så. Men det är day in paradise, right? Ja, det är det. Ja, visst är det skönt. Så, ja. Och vad ska vi göra idag? Vi skulle få kolla på lite hus med dig idag. Ja, vi sa ju så, ja. Vi tittar på några stycken som är i olika prisnivåer. Ja, precis. I olika lägen vid vatten, sötvatten, ja, saltvatten och så vidare. Har du så? Du har flera man kan välja på. Det finns, jag skulle kanske tittat innan du kom, men jag skulle tro att vi har ungefär 2000 hus vi kan titta på. Wow. Så vi behöver ett par veckor. Just. Ja, men vi kör det. Ja, vi tittar på någonting som kan vara lämpligt. Du får säga någonting som du tror är lämpligt och sen plockar jag fram det och sen gör vi ett besök. Coolt. Mm. Det är väl bra. Gunnar Thulin. Ska vi börja med en kopp kaffe kanske? Ja! Härligt. Gevalia. Ja, vi fixar det. Gevalia är en av de få saker som jag importerar från Sverige faktiskt. Det ska vara Gevalia kaffe tycker jag. Men hur gör du det då? Får du hit med kompisar som kommer med det? Ja. Jag har ett gäng som kommer på besök lite då och då och de frågar alltid vad ska vi ta med oss, Gunnar? Ja. Men egentligen vet de. Det är Gevalia och det är Västerbottenost. Västerbottenost också? Västerbottenost. Ja. Det är sånt där som är lite svårt att få skeppat över, du vet. Det tar sån tid. Då ska det ligga en Västerbottenost på en båt i 4 veckor över Atlanten. Då är det inte mycket kvar när den kommer fram. Men du, hur länge har du varit här, Gunnar? Från och till, vad ska jag gissa, jag vet, första gången jag var här var ju 82. Oj, ja, oj, det visar ju gammal du är. Ja, nu röjde du det, men alltså ja. 82, wow. Ja. Och du vet, då var stan här 30, ja, säg inte drygt 30 000 människor. Wow, vilket. Sen började det ju vara längre och längre då, så att jag flyttade hit. Jag träffade ju en tjej en gång i tiden, den amerikanska. Sen gifte vi oss 89, tror jag det var. Mm. Och då flyttade jag hit, köpte ett hus här nere och bodde här permanent då, i 6-7 år. Någonting sånt där. Utflyttad från Sverige. Då tog jag samtidigt mäklarexamen här nere. Då. Så du börjar med det ganska direkt? Då har du varit mäklare länge också, 30 år. Ja, om det nu blir det, men säg 90 då. Ja. Då är det 27-28 år i alla fall. Ja. Så jag kan stan om man säger så. Häftigt. Ja, det känns bra. Vi får åka runt och titta sen. Ja. Då får vi lite grann anpassa efter behov så att säga. Ja. Det finns ju, som du vet, i alla prislägen i den här stan från 100 000 dollar till 1,25 som den där har. 1,25 dollar. Ja. Sen har vi ju hus där vid flodkanten här som ligger på 3 miljoner. Vi kan köra förbi och titta på ett sånt på båten sen. Ja. Se om du tar upp plånboken. Ja, det är nog inte lönt. Det händer ingenting när jag tar upp den. Ja. Nej, det blir.
Ja, det är ju nere vid den sydligaste biten kan man säga, sydöstligaste biten. Ja. Fortfarande den äldsta biten av stan, men närmast centrum så att säga också. Vi har ju Nöjesgatan här uppe och vi har ju beachen här nere, den enda beachen som finns i stan. Även om det är vid floden så är det ändå en beach, otroligt trevligt. Mm. Det har säkert varit där vid båthouse. Du, när jag tänker med Cape Coral, när jag är hemma, ja, eller i Sverige och vill, ja, hit, då är det där jag tänker med, det vi pratar om nu. Ja, jag förstår det. Det är den bilden. Ja, ja, det är en fantastisk ställe och jag brukar ta båten dit, eller ibland paddlar jag dit med kanoter, ja, och sitter där och spisar någonting i solnedgång. Kan man ju även sitta på stranden när ni är om dagarna. Det är många, ja, som gör. Och det är barnfamiljer och det är liksom... Visst. Men det är det som är så roligt att även folk i mogen ålder, om man nu vågar säga, ja, det om sig själva, så är det så blandat. Ja. Småttingar som springer och barnfamiljer som du säger. Och, ja, pensionärer som åker rullstol ner eller går med kuken. Jajamän. Allt, allt, ja, allt. Ja, det är helt skönt där nere. Ja. Och det är lite signum för Cape Coral kan man säga. Att från början var det ju bara gamla människor här. Då var det så tyst och lugnt så folk kallades ju Cape Coral en gång i tiden. Men det är borta för nu är det ju, då har det blivit en stad med affärsliv och allting. Så att, ja. Nu är det precis lagom, precis lagom. Så att sydöstra delen av stan och nära, ja, du ser sen när vi går ner på baksidan, det är nära ut med båt och sådär. Ja, just det. Ska vi se om vi kan ta oss in. Du kan hålla i pappret där så länge så ska, ja, jag lotsa oss in här. Så var det, va? Ja, så där var det inte på min tid. Nu låter jag ju gammal också, men alltså där var det inte 2010 eller? Nej. Då hade man en separat nyckel med sig som... tillhör det här supersystemet. Ja. Numera så ska naturligtvis vara bara en app. Så att, man kan säga, det är en liten kostnad för mig varje månad. Men jag kommer in i alla... Du slipper fara att jaga nyckel. Nej, det hade jag. 2000 hus ungefär till salu i... Ja, man kan säga det är 5000. Vi har ju Naples, Bonita Springs, Punta Gorda. Port Charlotte. Hela, ja visst, och hela... Hela här borta, Lehigh Acres, jag menar, vi pratar om en stad med 300-400 000 människor och då är det naturligtvis ett antal tusen hus till salen. Ja. Jag kommer in i allihop. Det är det som är roligt. Så brukar jag artighetsskäl ringa till den agenten som har listat huset till, så att vi talar om att vi ska titta på det. Så lägger man sina kort på. Sina kort på bänken så här talar om att man har varit här då. Så det här är lite mycket hus. Ja, lite mycket, det låter konstigt, men mycket hus. Mycket hus och pengar naturligtvis. Ja, det här är ju high ceilings också, det är lite fint. Ja. Så ska vi ta en liten rumstyr så kan vi börja med. Här är ett litet gästrum. Ja. Eller kontorsrum kan man ha för också, det är nästan lite för litet för ett sovrum. Badrum och toaletter ser man nästan alltid med mer gästtoaletter i uppsäljning. Vi har en master-suit där borta. Här är ju ett, lägg märke till en tjusiga granitskiva. Mm. Sen har vi utgång direkt till poolen från det här badrummet. Åh, oh, det saknar jag. Ja, jag har det inte heller i mitt hus. Då kan man, då man blöt och man badar, då kan man gå in direkt nu. Jag har inte lappen, du fick lappen av, men det är väl 98 tror jag. Ja, 98 sa det där ute. Ja. Sen i anslutning till det badrummet så ligger ju två fina gästrum. Också var väldigt vanligt där nere.
Ja. Och så ser man vatten lite överallt. Ja. Här är kanalen där. Utan att det regnar. Ja. Ja, vad kostar det, tar du? Den har inte jag lappen med mig, men var det två... 575 000 dollar. Och de här båtarna, de kan köra ut i... Ja visst, det är inte mer, det är nästan långt ut. Det tar, ja, 5 minuter så är man ute på öppet vatten. Ungefär som från mitt hus då, så det kan vi se sen om vi tar oss ut. Ja. Vad ska man tänka på då, grannar? Om man vill liksom... Eller tänka, ja, vad... Är det något särskilt man ska kolla efter? Ja, alltså egentligen så rekommenderar vi besiktningar på alla hus, ungefär som man gör i Sverige. Ja. Men ser man att det är så här gott skick, jag menar, taken läcker ju inte när det är på 10 år gammalt hus. Sedan kan det ju vara småskavanker i kök och lite skavsor och dörrar. Får man titta på vad det är för typ av fönster. Förr i tiden gjorde man ju bara inglasfönster till exempel. Vill man spara pengar, för det kan ju vara kallt och det kan vara för varmt. Man vill köra värme eller av sig. Då är det skönt om det är dubbla glas. Nu är det sällan det på husen. Energiåtgången är ju inte så mycket. Nej, och när det gäller energin, visst är det billigare än i Sverige? Ja, visst är det. Säg det som inte är billigare än i Sverige. Soppan kostar 5 kronor och... Ja, visst. Och elen är det 50 över. Jag brukar säga det, har man en riktigt dålig dag, allting går en emot och det är dåligt väder och allting, då ska man åka och tanka. För det är en sån underbar känsla att fylla tanken för 30 dollar. Kom in i master bedroom då. Mm. Det är naturligtvis badrummet lite. Oh wow, lite av en annan klass. Det var ett duschrum. Ja. Ja. Nej, men kocken känns ju ny. Ja. Det är ingen... Nej. Är den upprenoverad och de fixar till den lite? Ja, lite förbättringar har de gjort. De ändrade hela golvet av någon anledning till... Samma golv i hela, och även garderoben i klädkammaren är ju samma golv också, så det är ett exklusivt klinkergolv. Lite ovanligt faktiskt, tycker jag. Ja. Ursäkta, nu ska vi se om vi kan öppna den dörren också. Jag brukar säga att är det bara en klädkammare så är det ju hennes klädkammare. Ja. Är det två så är det, har han en också, brukar vi säga. Och det är ju... Alltid kvinnan som får den största klädkammaren naturligtvis. Ja, absolut. Det hör ju till. Det hör till. Men lite här... lite bussiga hör jag. Det här var väg till dagen. Ja. Och kolla här. Då är det alltså badrum, klädkammare, masterbäder, pool, kanal. Ja, vi kan gå ut och kika lite på den sidan också. Ja, men om jag är kunden och så säger jag att ja, men jag vill ha det här. Ja. Om jag är kunden och så säger jag att ja, men det här vill vi köpa. Mm. Vad händer då? Då diskuterar vi lämpligt vad vi ska ge för ett bud. Vi brukar ju alltid försöka lite under normalt pris naturligtvis. För budgivningarna brukar inte vara så här som de är i Sverige, att det är 20 personer som bjuder, utan ofta är det först till kvarn så att säga. Så att säga att vi kommer överens om ett pris och ett lämpligt tillträdesdatum när du är här nästa gång till exempel. Då skriver vi ett kontrakt. Alternativt så ringer jag till mäklaren som har huset till försäljning och han pratar med sin säljare. En del vill ha ett skrivet kontrakt, alltså ett allvarligt bud som även är undertecknat. Mm.
Och kontrakten är faktiskt så mycket som 12 sidor. Så det tar en stund. Det har du sett förmodligen. Jag vet, man får skriva under på flera ställen. Ja, signera och skriva. För att slippa det så kan man ju ta en diskussion mäklare emellan. Som ni har sett på den här Fredrik, Stockholmsmäklaren, New York-mäklaren. De sitter ju ofta två agenter och diskuterar priset och de ringer och skriver. Ja, just det. Så det är ganska vanligt att vi gör så. Sen skriver vi ett kontrakt som jag lämnar över till och bort med till det mäklarkontoret kanske då. Och sen får man ju ett motbud kanske. Och en diskussion om tillträdesdatum. Ibland säljs det möblerat, turnkey som vi säger. Det är fördel många gånger om möblerna är fina. Man kan få ett gammalt fint biljardbord när man har tur och så vidare. Ja. Så det är ett bra sätt. Och sen blir det då en handpenning som ska fram i samband med kontraktsöverlämnandet. Men du, måste man ha bank här och konto här och flytta över mycket medel? Eller kan man göra det från Sverige? Ja, alltså när det blir, om vi är överens, köpare och säljare, då är det en title company eller en advokat. Title company är det oftast som bara sköter husförsäljningar. De levererar till oss, till mig och sen till dig då, ett konto för överföring från Sverige. Ah. Och det är bara att gå på sin bank och klicka in. Så. Enkelt. Åker det 10% eller vad man lägger över hit direkt. Och det får man ett kvitto på mig. Så det är inga konstigheter. Du gör upp affären, sen kommer ett papper, ett bankkonto, betala. Ja, så enkelt är det. Och sen då slutlikviden vid tillträdet. Ja. Och ofta är ju säljarna, köparna och säljarna. Ofta är det att ingen är på plats, mer än jag kanske. Okej. Okay. Säljarna kanske redan har flyttat upp till New York eller var de hör hemma. Och du kanske sitter i Sverige. Ja. Då löser man det ändå med elektroniska underskrift och så vidare. Så det är så smidigt, hur smidigt som helst. Sen brukar vi ju alltid, eller jag alltid, hjälpa till med att se till så det finns folk som sköter gräsmatta och pool. Och okay. Internet är viktigt idag, det måste man ha. Ja, det måste man ha. Ja, visst. Så den biten fixar jag. Och det roliga är för din del att det kostar inte dig en spänn att anlita mig. Nej, jag har inte förstått det där riktigt. Hur funkar det där? Ja, det är ju så att det är en fast provision som alltid betalas till säljaren när huset säljs. Och det har listing agents gjort upp med säljaren. Och jag då som förmedlare kan man säga, eller som mäklare som representerar köparen, dig alltså. Jag får ju en del av den provisionen. Ah. Så jag kan jobba med dig i 14 dagar. Åka runt och titta på hus och det kostar inte dig en spänn. För du får de pengarna ifrån säljaren? Ja, men säljer jag inte blir det ingen affär. Då får du bjuda på lunch. Ja, okej. Okay. Det fixar vi. Ja, det är så det går till. Ja, visst. Det är ett otroligt bra system. Nu ska vi ut och kolla poolen här. Och den var uppvärmd, sa du? Ja, det kan jag ju se här. Ska vi titta här. Bryggan. Det här är båtlyft och det ingår också. Ja, det gör det. Det är rätt skönt att veta att det finns. Finns det inte så kan man lätt få det ordnat. Det kostar några tusen dollar att ordna det här. Så det beror på hur mycket soldäck man vill ha nere i båten. Man kan se som de har på andra sidan här så har de ju att man kan gå runt båten. Det är rätt så skönt att göra det. Det är ju allmänt vedertaget här nere nu sedan många år, så det blir ju aldrig något snack om bottenfärg eller någonting sånt där. Det är ingen som behöver måla sina båtar. Man hissar upp dem? Ja, man hissar upp dem. Spolar möjligen av lite salt från dem när man kommer tillbaka. Den här båtlyften ser väl lite sliten ut. Man behöver kanske byta lite av de där mattorna som ligger ovanpå. Så att... Men annars är det ju byggs det väldigt stabilt och bra. Här har man då en, vad kan det vara, 300 meter ut ner till den breda kanalen och sen är det väl 200 meter på den och sen är man ute på öppet vatten. Det luktar lite vatten, det luktar härligt. Ja, det gör det. Friskt. De här kanalsystemen gör ju att vi har ju alltid en behaglig temperatur, det är ju som en termos lite grann. Ja, just det. Så att det blir ju aldrig så där 40 grader här nere, utan det, i och med att vattnet, vad kan det vara på sommaren, 30 kanske. Mm. Så stannar ju ofta temperaturen i 30 grader även en högsommardag.
Så det är bra. Ja. Det båtar i den storleken är ju inte alltid i, på en lift. Då blir liften så pass komplicerad med så många stolpar som ska bankas ner i marken, så de ligger ofta i vattnet. Mm. Men jag har sett liftar borta i min kanal, så är det en som har en sån där. Ja, jag tror inte det är sant. Ja, oh, härligt. Då har vi kollat ett hus till försäljning. Ja.